välkomna till dagens tema. Jag ber så... Ja, förlåt. Eller... Det kom ju upp så, vad heter det? Dagens tema inte varit så... Jag har ju haft tid så... Här har ni det. Tyvärr är jag själv idag. Idag blir det... Vad heter det? Slagskott. Klart, det är jag som börjar. Allt för dagens tema med slagskott. Please subscribe and ja, det jag vill. Så tack för att ni kollade. Hej då!